Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag vill hälsa er välkomna till min lilla sammanfattning av 2023. Och jag tänkte inte att vi skulle uppehålla oss så mycket vid det som ni redan har sett i alla filmer. Från omgörning till exempel. Nu ser jag lite här också. Utan jag tänkte att vi skulle gå direkt på vad som har varit bra. Vad jag känner när det gäller mig själv. Vad som har hänt. Och så vidare. Det kanske blir en del 1 och 2. Det vet jag inte. Det märker vi. Men i alla fall. För att börja från början. Vad var det som hände år 2023? Ja, vi kan säga så här. Efter att nyårskavalkaderna, för er som kommer nya nu, så kan det ju vara bra att veta att de är utlagda den 1, 4 och 6 eller 7 januari 2023. Och de är en timme långa drygt. Gissa vem det var som hade sagt det manuset. Men det kan vara bra för er som inte har, och som har kommit väldigt nya, och se dem för, ja, för enkelhetens skull, eller vad vi kallar det för. Det började med det, och den 8 januari, nu tänker jag gå som en liten sån här kronologisk ordning. Den 8 januari till den 11 januari, det kom ju aldrig på film, för då dog ju kameran. Den uppförde sig, den hade ont i magen. Nej, men då åkte jag och en vän som heter Erika, henne pratade jag om för inte alls länge sedan. Hon som hjälpte till att få de här i Anita där också. Nej, men så att de kom hit, som vi alla vet, den filmen har ni sett. Ja, och som sagt var, där var vi i tre, vi åkte till Göteborg. Och det fanns flera anledningar till att vi åkte till Göteborg just. Jag har ju mina speciella minnen från Göteborg. Och jag bjöd Erika på dem i minneskavalkad, typ så, när vi var där. Ja, vad hände sen då? Jag kan säga det som jag kommer ihåg den. Så dröjde det inte länge. Nej. Den 17 januari 2023 fick jag en, i mitt tycke, pang-idé. Jag fick en pang-idé. Jag hade kommit hem från EP, jag var väl hemkommen. Jag tror klockan var 17.30 någonstans. Då satte jag mig och skrev ett brev. Ett pappersbrev. För då fick jag en idé. Till avsnitt 10 i Felicia möter. Jag skrev ett brev till polisinspektör Reine Berglund på Huddinge polisen. Och det är ett val som jag aldrig har ångrat. För det var liksom så här, när jag hade skrivit det där brevet, så kände jag, ibland kan jag verkligen känna så, när jag kan känna av min egen magkänning, det här kommer att bli av. Och hur jag kunde veta det utan att egentligen ens ha pratat med personen, med Reine i fråga,
Det vet inte jag, men jag var tvärsäker. Det är klart att det här kommer att bli av. Hur kan jag vara så säker? Jo, jag var tvärsäker. Jag var så säker på att det här kommer att bli av. Jag skickade det den... var den 18 januari kanske. Det måste det nästan ha varit. Så det kom till hans arbetsplats på Huddinge polisen. Jag vet att det är många som har uppskattat just det avsnittet. Det tackar jag alldeles särskilt för. Jag är inte förvånad över att det avsnittet har gått upp i visningar. Jättekul. Och det hände ju just då ingenting sånt där då. Utan jag väntade på svar och kan avslöja att vi hade kontakt. Faktiskt redan i januari. För jag skrev till honom på ett annat sätt. Och inte bara pappersbrev. För jag ville vara säker på att brevet skulle gå fram. Och då ville jag att han skulle vara medveten om att det var på väg. Eftersom det faktiskt var en polis jag skrev till, så ville jag visa den respekten helt enkelt. Man ska visa alla människor respekt. Men... i just det här fallet kändes det extra viktigt. Ja, vad hände sen då? Efter det där? Ja, då kommer vi ohjälpligt in lite grann på det här som jag har tjatat om så många gånger. Nämligen omgörningen av lägenheten. Ja. Och det är lite grann det här jag kommer att fokusera på i denna film, eller om det blir två, det vet jag inte än. Men man kan säga så här. Jag vet när, ni vet ju, vi kan ju faktiskt gå och titta på det. Jag hade ju kakelplattor som trillat ner. Ja, de svimmade. De hade svimmat. Det är jobbigt med kakelplattor som svimmar. Jag håller fullkomligt med. Oj, så besvärligt. Nej, men kakelplattorna svimmade, som vi alla vet. Avtuppade var. Och det gjorde de. Det hade de gjort länge. Och sen så var man ju tvungen att rapportera det för att man... var ju tvungen att få hjälp med dem helt enkelt. Det gjordes den 7 februari 2023. Ett år sedan jag gick ut med att jag ämnade byta namn och skickade in papperna på att jag skulle heta Anita Felicia. Hade ju ett namn till just då i alla fall, men men som sagt, jag slängde ut 2 namn av 3 då. Och sen så bytte jag till Anita Felicia. Eftersom, ja, det här har ni, det här kan ni också höra i mina nyårskavalkader. Så hör man hela historien där. Men ja. I alla fall så skulle jag säga så här att där och då så, just det, 8 februari, dagen efter, alltså i år, när kakelplattorna och det var gjort, så hade jag varit hos tandläkaren faktiskt. Ja, jo. Eftersom det var en onsdag så skulle jag egentligen ha varit på EP. Men ja, de hade faktiskt gjort en liten smärre lagning med bedövning. Så jag var faktiskt hemma och sen kom nämnda Erika hit igen. Och vi fikade. Och jag tror... jag minns inte om jag pratade med henne då eller om jag hade nämnt det innan.
att den där tvn där står mig, den fungerar ju inte så den ska iväg, sa jag. Ja, men då tar jag den till återbruket, sa hon. Ja, hej då tvn, hej då! Nej, men... Och sen var det då den 11 februari. Mm. Nu ska jag gå och hämta. Jag ska se om jag kan lista ut exakt när det andra hände. 11 februari var en... Det var en lördag. Ja. Då det var en lördag. Jag... Japp, det var det. Där gjorde jag ju då... Då switchade jag om bokhyllorna som stod på den sidan. Och så hej och hå. De åkte till den sidan. Ja, ni vet ju om ni hörde talas om det. Och sen såg resultatet ganska snart efter. Ja. Och sen var det så här att jag har ju... Det kanske jag inte har pratat om så mycket. Men runt... Ja, det här måste ju vara den... 20, kan det vara 20 februari? För jag har ju pratat om hyllor, eller jag, det kanske jag mer har skrivit om på sociala medier eller pratat med vänner om. Hyllor har jag yrat om, hyllor. Mm. Så jag tror att det var runt den 20 februari som jag tog med mig Avo. Mm. Till, ja... Nu kommer jag inte ihåg vart jag var någonstans, men ja. Jag håller inte reda på vilka affärer jag bara är i tillfälligt. Men där köptes de i alla fall. Jag är ganska snabb i besluten när jag väl ska ha något. Bang, bang, bang. Så. Färdigt. Typ så. Och det måste ha varit den 20 februari. För att... ja, det måste det ha varit för att... Det borde stämma 27 där. Jag tror att det nämligen tog en vecka. Ja, det gjorde det nog. En vecka innan de var hemma. Och då hämtade vi dem den 27. Troligtvis. Eftersom det stämde. Ja, det stämmer med den. Och sen... just det, så var Magnus och hans fru här runt den 4 mars tror jag. Jag tror inte att det var så sent som där, utan jag tror att det var där. Och hjälpte till att, eller rättare sagt, jag gjorde ingenting. Så att han gjorde nog jobbet. Sorry. Ja, men ha mig i vägen, det går ju inte. Det förstår ju alla människor. Nej, men... Så han spikade, eller han borrade upp dem, som vi alla vet. Och det finns ju i köket och det finns i vardags, eller sovrummet också, som vi vet. Mm. Och sen helgen efter. Ja, det var det nog. Och det kan nog ha varit en, det måste ha varit, jag tror att det var på söndagen faktiskt, 12 där, 12 mars. Då kom en stallkompis till mig. Eller för detta stallkompis, jag rider ju inte längre. Och hennes sambo hit och gav mig garderoben. Eller spikade upp garderoben. För där kan man verkligen prata om att spika. För att inte var det jag som gjorde någonting då heller. Men jag fick den av dem i alla fall. Mm, vilket blev väldigt, väldigt lyckat. Så det var väl egentligen, det tog ju inte hela våren att göra den renoveringen eller omgörningen. Men jag minns att tankeverksamheten och sen alla små grejer som man gjorde under mars, april, maj, ja men framåt där, det tog ju sin lilla tid, det kan jag ju säga. Mm. Ja, och samtidigt då, det som var viktigast som hände under våren i det fallet, det var ju liksom, hur ska vi göra med datumet? När skulle jag åka till Huddinge och träffa Reine? Mm. Nu ska vi se så vi får rätt. Jo, jag vet när det var. Jag fick datumet den 17 april. Mm.
Då hade Reine och jag bestämt att jag skulle till Huddinge, eller komma till Huddinge, den 23 maj för intervjun. Och veckan innan så stämde vi av tider och jag ringde och förbokade taxi. Ja, gjorde jag, för att jag tänkte inte ta mig till Huddinge med tunnelbanor och kollektivtrafik. Nej, det där la jag ut pengar på, kan jag säga. Så att Taxi Enköping fick rycka in, vilket de gjorde med bravur. Och ja, resultatet kan man ju konstatera att ni har ju det kapitel, eller kapitel, jag säger alltid fel, avsnitt 10 i Felicia möter. Och det är inte alltid man får direkt kontakt. Jag hade ju aldrig träffat Reine innan, men jag minns att det var verkligen så här, ja, du var som jag trodde att du var. Då hade jag ju läst en hel del, alltså under flera år har jag gjort det. Jag har följt Huddingepolisens, jag följer många sådana sidor, men Huddingepolisens Facebook-sida och Instagram-sida sticker ut, för att det alltid är så personligt, tycker jag. Och trevligt skrivet. Det är många som skriver trevligt, det ska jag inte säga, men i och med att Reine bland annat, det är oftast han som skriver under med sitt namn. Och det här pratar vi om i avsnitt 10. Ni som har sett det vet vad jag menar. Vad hände efter maj? Efter att jag hade träffat Reine då. Hände det någonting mer? Ja, det gjorde det ju. Det hände faktiskt fler än en sak. Den 16 juni. Det kan vi nog konstatera vad vi hittar 16 juni. Den är en fredag. Då ringde jag upp till Hotell Björken i Umeå och frågade om de hade några lediga hotellrum. Och runt i slutet på juli. Jag gillar ju att ha tid på mig. Jag gillar ju att ha planering för att kunna göra saker. Jag gillar inte stress. Så min planering var att slutet på juli, typ den 28 juli, det blir ju perfekt. Ja, och det blev det ju. Det blev ju alldeles utmärkt. Så jag ringde faktiskt och bokade hotellrum först. Det är bra om man vet var man ska bo någonstans när man kommer någonstans, hörni. Lite senare, ja, det tog inte så många dagar innan eller efter det. Så ja. Så bokade jag även tågresor hem och dit, inklusive assistans som vi alla känner till. Ja. Och Umeåresan, det här har jag pratat om förut, men min Umeåresa, jag har ju varit i Umeå 2 gånger nu. Varav första gången var ju då över dagen bara. Det får man inte så där jättebra muskelminne av. Däremot så får man det efter 3 dagar, det kan jag säga. För att jag knartade omkring så väldigt mycket också. Nej, men det var en jättespeciell resa. Den var viktig ur flera aspekter faktiskt. Var den. Den betydde och betyder väldigt mycket för mig. Jag kan inte säga att jag känner folk i Umeå så. Det beror lite grann på hur man ser det. Men jag är med i en grupp som heter Umeå i bilder på Facebook.
Jag kan inte säga att jag känner personerna, men man skriver under varandras bilder och tackar och tycker att de är fina och så vidare. Det är en mycket, mycket trevlig grupp och jag var glad att jag var med i den gruppen innan, för det gjorde att jag också fick, jag fick lite alltså innan jag kom upp till Umeå och skulle börja knata runt där själv, så fick jag ju egna bilder så att säga. Jag kunde liksom känna igen mig även när jag kom upp. Och anledningen till att jag skulle upp till Umeå, det var ju hon. Och det var ju hon. Och de. Familjen Solman, som inte finns på riktigt. Men ja. Och mitt uppe i alltihopa det där. Innan jag åkte till Umeå. Vad hände då? Jo. Då får vi nog gå och hämta spektaklet, skulle jag få säga. Gör så här. Då var det ju någon annan som kom in på arenan. Och nu ser jag att klockan går, så jag tänkte att vi gör en del två, precis som jag trodde att det skulle bli. Men ja. Ja, vi återkommer så ska vi prata vidare om både det ena och det andra. Vi tar väl de viktigaste skeendena som har hänt under året, tänkte jag. Och så vi återkommer alldeles strax i en del två.